Jag ska prova gasa lite. Får se om det går. Nu ger jag förslag till Johanna. Johanna, varsågod. Fri. Bra! Grattis! Jag förstår. Jag är så lite redan. Kom igen nu, kom igen. Kom igen, Johanna. Fint. Jättefint, ja. Ta på stigbygeln. Nej, det är inte. Jäklar vad nog var långt. Vad hände då? Åh, gud. Han hoppar jättelångt. Karl, fan hoppar mitt på någon gång. Ja, precis. Aldrig. Nej. Vad svettig. Jag läste om man kan träna på det, men lägger ut markbommar så Uffe brukar ju ställa sig i vägen. Han är ju rätt tuff sådär. Kom igen nu. Ja. Kom igen Johanna! Kom igen Johanna! Det är sista grunden. Kom igen Johanna. Bra. Kom igen Johanna. Kom igen Johanna! Åh, gud. Kom igen, Johanna. Jag blev så här.